kompletterande förhör med målsäganden José Alberto Ramos Nunes avseende stämningsansökan. Det är åtalspunkt 2. Och jag har kompletterande frågor från advokat Sandborn. José, du berättar att du låg i mittenfilen. Har du gjort något filbyte i samband med att du krockar? Para nada, yo tenía el tiempo tranquilo para llegar a mi trabajo. Esto pasó a las 7:15 y yo tenía bastante tiempo. No había ningún motivo para que yo cambie de carril. Estaba yo completamente tranquilo. Nej, jag körde väldigt lugnt. Jag hade gott om tid på mig att ta mig till mitt jobb. Det fanns ingen anledning till att jag skulle göra ett filbyte. Jag körde väldigt lugnt. Ja, tack. Frågor från någon annan? Nej, tack. Nej. Då avslutar vi.